Go!
Men så att ni ser till att inte alla ni tre tömmer den centrala ytan, utan att vi får någon som är där hela tiden. Kom igen, kom igen!
Yeah.
Ja, det kommer. Ja,
Johan! Nej! Vad pressen där innan Dahlman. Fortsätt så kommer vi snå bollen några gånger där. Häng på! Häng på!
pressa dem! Ja, bra. Bra Martin! Jo, men han skriver inte. Starka kvar, vänner. Det är en match, kom igen, kom igen. Mycket bra, Granat. Noga bara visa oss. Ja, ja, Husse. Centrera! Ville, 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 Ville. Ville, Ville. Ja, Husse. Det är så vill ha. Ja, ja, ja. Kom in, kom in. Kom in, kom in. Åh, nu har vi två mot den där ute. De har fyrt, de har fyrt. Bra, bra, bra. Härligt killa. Ja. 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 Nästa! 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 Mycket bra, Husse! Jag har fått ett bearbeta dem. Djupleds hot i våra grönar. Husse på djupet. Bra, Husse! Stomma! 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 Kom då, kom då, kom då! Rösta! Rösta! Robert, kom sen då, Robert!
Robert, Robert! Ut med dig! Hej! Hej! Thank you.
Ja, bollen grön! Come on!
Yeah.